Så ja, här har vi då en friggebod som hörde till min mentor kan man säga, och gode vän Olle. Det var han som var arrendator på den här gården innan mig. Så han är en stor anledning varför jag kunde ta över, eller jag och min fru då, kunde ta över gården och driva den och starta upp och allt. Det är mycket tack vare honom, och han har lärt mig många viktiga livsläxor kan man säga. Nu är han pensionerad och bor i Värmland och har det bra med sina hundar. Men innan han drog så frågade han om jag ville köpa den här friggeboden som hans bror har snickrat. Hans bror gick bort i cancer för ganska många år sedan. Men han har lämnat efter sig den här och jag har tagit över den. Så vi ska flytta på den. Imorgon kommer Pontus Bergstrand hit med lastbil och lyftkran. Så förhoppningsvis ska vi hitta en ny bra plats för den här där den kan göra lite nytta och leva vidare.
Jag släpper ner lite grann som det är.
fint. Så då har vi vårt nya vindskydd här. Den ska stå här nere. Och vi flyttade ju bort friggeboden här i veckan. Jag ska göra rent lite där och ja, någon gång till våren tror jag så kommer vi smälla upp den här. Den är 6 meter lång och 5 meter bred. Så det är perfekt plats, det är plant och det är grusat under. Så, och det blir jättelätt att komma in och ut när man ska gödsla ut figuren. Så det här är en bra liten extra yta för dem tycker jag. Får vi se vad vi kommer använda den till. Men min initiala plan nu det är ju att kunna använda den till årets lamning. Att jag flyttar in beteckningstackorna här några veckor innan vi börjar räkna med att det kommer lamm. För då har jag nära, vi bor ju där, så då har jag nära till att titta till dem ofta. Det är nära till vatten, det är enkelt att utfodra och så. Så ja, det är planen. Så får man alltid se hur den utvecklar sig. Sen har jag gått och tänkt ganska mycket senaste dagarna här med allt regn som vi har fått. Det är nog en av de blötaste vintrarna som jag har varit med om här. I alla fall när det gäller regn. Snö har vi fått mycket av tidigare år, men regn det är ingen riktig vinter. Men man tror att den kan komma en köldknäpp i februari. Den här polarvortexen eller vad det kallas håller ju på att försvagas med all varm luft som strömmar in över Arktis. Så det kan ju trycka ner ganska mycket kall luft över oss under februari. Så det kanske kommer en till köldknäpp. Men hur som helst, det är blött och jag är väldigt glad över att ha tak över huvudet till alla mina djur kan jag säga. Jag har tänkt mycket på det här med att ha djur ute på vinterhalvåret också och testa det. Vi har ju gjort det några år. Och när det är riktigt kallt och det är liksom backen är frusen och det går att rulla ut balar och så. Då funkar det. Men hittills i år så det här är ett jättedåligt år för att ha djur ute. Så jag är jätteglad att jag kan ha dem under tak. Men det går att förbättra även på den här gården när det gäller utrymmen under tak. Så jag är jättenöjd med den här investeringen. Som sagt, varje gång jag gör ett litet plusresultat så lägger jag de pengarna i att förbättra gården på något sätt. Jag tar inte ut någon lön för det här. Inte än i alla fall, men kanske förhoppningsvis om några år kan man kanske ta ut en liten slant för mödan. Men nu är det fortfarande uppbyggnadsfas som jag ser det. Och det har vi hållit på med i 10 år nu. Så men det är en del av charmen. Det är en del av bondelivet att vara lantbrukare. Du har ett helt annat tidsperspektiv på saker och ting. Så lite varje dag kommer väldigt långt.
rullar den lite. Kom här nu. Går det bra fast jag står där? Ja, nu... Ja. Va? Vi fixar det här tror jag. Kom här nu. Oj, oj. Så! Okej. Då ska vi se hur det här går. Så. Där. Nu ska vi se hur lång är den här frysen, hörru du? Ja. Jag som är så snabb kan väl springa ner och hämta Ett måttband. Ska du göra det? Så det? Ett måttband? Ja. Gör det. Ta det försiktigt bara när du springer. Om jag tar den hit. Då kan du dra den hela vägen bort där, va? Så. Ska vi se hur lång den är. Då drar den till hörnet där. Så. Bra! Och så kan du vända så att du ser siffrorna. Kolla siffrorna här. Vad ser du för siffror? Oj, du står på fel håll. Om du går på andra sidan här. Titta, kom hit. Här ser du. Vad står det där? 155 centimeter. Då går vi in och mäter här. Hur långt är det här inne då? Kan jag få matbandet? Ja, du som är så stark, kom. Kan du hjälpa mig knuffa lite? Om nu då. Hej! Bra, och knuffa. Vet du vad? Jag kommer ut och hjälper dig för... Ska vi göra tillsammans? 3. Du knuffar och jag lyfter, okej? 3, 2, 1. Oj, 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 oj. Knuffa, knuffa. Oj, vad bra. Ja. Oj, bra. Pappa, Ja, vet du bladet? röd ja. Där, visst. Ja. Ja. Så bra, då är friggeboden på plats och jag har flyttat in en frys som ni såg. Så det här ska bli någon typ av liten försäljningsbod, tänkte jag. Så kunderna ska kunna betala och sen hämta ut här själva. Lite self-service och lite tillit så här. Lita på folk som går förbi här och att de kan handla själva under eget ansvar. Jag tycker det är viktigt att man faktiskt visar att man kan lita på människor. Och jag vet, jag kommer säkert bli av med lite kött. Kanske lite ägg om jag lägger ut det också. Men i det stora hela så de flesta människor vill göra gott. Och vill göra rätt för sig. Det är min övertygelse här i världen. Sen om man råkar på en och annan som inte vill spela enligt de reglerna så man får ta det. Ja, jag ska köra ner nu med dig. Ja, men det känns bra. Så det här är både en möjlighet att ge folk i min omgivning här i närområdet möjlighet att köpa och handla när de vill. Plus man bygger tillit. 2 jättebra saker på en och samma gång. Ja,